och välkomna till en ny vlogg på kanalen. Jag sitter just nu i bilen. Vi är inne i centrum i Helsingborg. För Sebbe är på en arbetsintervju. Jag vet inte hur länge alltså, han ska vara där. Så här var ganska fint. Typ hamnen är där. Så jag tänker att jag ska gå en promenad här bara. Kolla lite. Så får han höra av sig när han är klar helt enkelt. Vi ska ju åka till GKs idag. Så vi tänker att vi ska köra efter intervjun och när vi har ätit lunch. För att vi har inte ätit någonting idag. Kläder efter väder. Det är väl sånt här tecken på att man liksom har blivit vuxen. Att man tar en ful jacka när det är dåligt väder. Men nu går vi en liten promenad i alla fall. Vi är hemma nu, vi har varit uppe i lägenheten, vi tänkte egentligen äta lunch hemma, men vi har typ ingen mat, så vi stannar på Donken på vägen. Sen bara har bara bytt kläder, han glömde sina AirPods, så han är uppe och hämtar dem. Men ja, vi ska köra till Ängelholm, äta på Donken och sen så kör vi till GKs. Framme. Det tog ganska lång tid att köra hit för att det var typ vägarbete hela vägen. Du ser inte handen, mycket då? Det blir nog ändå en del. Va? Det blir nog ändå en del. Nej, det känns inte. Jo. Nej, det ska vi inte. Är vi hemma igen och jag tänkte att jag ska visa er allting som jag köpte. Vi handlade inte jättemycket för att vi behövde inte jättemycket saker, och främsta anledningen till att vi åkte dit var för att jag skulle handla lite saker inför att jag börjar skolan. Så lite kläder och lite annat som behövs. Det första som vi köpte är en sån här typ yogamatta. Svart, ja, yogamatta heter den, står faktiskt på den. Svart, kostade 99 kronor. Vi köpte linschips och linsbågar. Båda två sour cream and onion smak. Jag köpte lite kläder för att jag behöver lite att ha på mig inför skolstarten. Men alltså det var inte så mycket kläder. Inte mycket snyggt, så det blev inte så många grejer. Jag köpte en sport-BH. Grå bara. Den kostade 129 kronor. Sen så köpte jag en så här Manchester-skjorta. Med fickor och knappar. Den här kostade 169 kronor. Jag hade faktiskt sett den här innan på hemsidan och visste att jag ville ha den här. Jag köpte två stycken vanliga basic linne. Jag har sådana här sedan innan. Tycker om dem väldigt mycket. Ett grått. Och ett svart. Sen så köpte jag den här tröjan. Beige. Med lite så här puff. Den kostade 89 kronor. Jag köpte två likadana tröjor, basic tröjor. En beige, de är lite så här typ räfflade här i halsen. Så lite annat material där. Lite längre armar, det tycker jag ändå är ganska nice. Kostade 59 kronor. Så en beige, och så köpte jag även en svart. Jag köpte även en lite större, mysig, grå, stickad tröja. Jätteskönt material, jättemjuk. Den kostade 89 kronor. Jag köpte cykelbyxor. Ett par svarta och ett par vita. Två stycken skrubbhandskar så att jag kan skrubba av mig min brun utan sol innan jag lägger på en ny. Jag tror de kostar 8 kronor styck. Trufflar. Och se om de var goda. Havssalt och karamellsmak.
Sen något sånt här choklad. Och två Marabou köpte vi också. Två sådana här till SodaStream. Smaksättning av vatten. En med vattenmelon och sen en med päron. Jag tänker att jag ska ha detta till när jag börjar skolan. För att jag ska ha med mig vatten. Och då kolsyrat vatten så har jag lite smaker att smaksätta mitt vatten med. Vad kostar de här? Typ 27 kronor eller något sånt här styck. Ligger du där? Jag såg inte dig. Jag köpte en sån här highlighterpalett. Jag ska nämligen göra en video på min andra kanal, min skönhetskanal. Och då behövde jag den här. Jag minns inte vad den kostar. 69 kanske. Jag tror inte jag kollade på priset faktiskt. Jag bara tog den. Två stycken deodoranter till Sebbe. En fotkräm. Den här från CCS. Har alltid den här så. 19 kronor. Jag köpte faktiskt tre nagellack för att jag brukar inte använda nagellack. Men jag tänkte att jag ska börja göra det lite smått. Oj. Så jag köpte ett från Claudia. Nummer 210. Eller? Nail Polish Valentine. Så typ en vinröd färg. Sen köpte jag två stycken från Depend. En svart. Nummer 039. Bara vanlig svart färg. Och sen ett genomskinligt som topplack. De från Depend tror jag kostar 14-15 kronor. Och sen den från Claudia kostar typ 12-13 kronor. Okej, då tar vi nästa påse. Flerlingschips. Sen så köpte vi en sån här chipspåse med crispy bacon sour cream. Den här är faktiskt jävligt god. Det är typ en av mina favoritchipssmaker. Jag älskar baconchips. Två stycken såna här förpackningar med glasögon servetter fast att vi har typ 300 stycken förpackningar redan hemma. Jag köpte såna här ansiktspads i finaste mikrofiber. 6 stycken plus en tvättpåse från Frida Spa. Så här ser den ut. Nu har jag redan jättemånga pads hemma, alltså så här engångs. För att jag har köpt typ för flera år sedan. Jag har fått... Jag får alltid typ pads i julklapp och sånt här. Men jag tänker att jag själv inte kommer köpa några pads liksom. Det är en väldigt onödig grej. Engångsgrejer är inte bra. Så jag har liksom velat köpa så här engångspads väldigt länge. Så såg jag att de hade nu på GK. Så tänkte jag då är det lika bra att slå till. De här var inte så dyra heller. Så här ser de ut. Fanns i blått och grått. Och sen då en liten tvättpåse till. Det är ju jättebra så att man kan samla ihop dem och tvätta dem. Sen så köpte jag även mikrofiberdukar på städavdelningen. För alltså det här är exakt samma material som man gör mikrofiberdukar till ansiktet. Så köp dem på städavdelningen istället för att de är mycket billigare. Ett sånt här paket kostar 13 kronor tror jag. Och... då får man liksom 3 stycken. Så jag köpte en rosa och en blå. Jag använder dem till... ja men när jag tvättar mitt ansikte. Använder oljerengöring. Och för att ta bort den så blöter jag en sån här. Och tar på huden. Och mikrofiber är ju väldigt skonsamt mot huden. Jag köpte 2 stycken fotmaskor. Ja den ska väl vara återfuktande tror jag. Förra gången vi var där köpte vi från samma märke fast en exfolierande. Och den var skitbra. Det var en sån här mask ni vet när huden liksom ramlar av från fötterna. Och det var jättebra. Mina fötter blev... just det. Nu kom jag av mig här. Mitt i... ja. Det hände saker på mobilen. Den exfolierande masken var i alla fall jättebra. Så jag tänkte varför inte prova... den här andra. Minns inte vad de kostade. Sånt här mobilskal till Sebbe. För att han ser jättesönder. Jag köpte en musmatta. För just nu så använder jag Sebbes så här vovmatta. Och bara lite provisoriskt. Så jag köpte en helt svart. Och den här är tyg också. För att min mus vill typ inte alltså fungera på det materialet som den musmattan är i. Det är typ lite hårdare och lite så här...
ja, men där är någon textur på så att den typ glider över och typ slipas upp eller någonting. Och det låter så jävla mycket när man använder musen också. Så jag tänker att den här är bättre och jag tror den kostar 15 kronor. Sen så har vi lite grejer till skolan. Matlådor köpte jag. Och de har så här en stor del och en liten del. För min tanke är ju att jag ska ha med mig mat. Och eftersom corona så får inte vi lov att använda kylskåpen och vi får inte lov att värma mat. Så jag får så här börja komma på lite maträtter som jag kan ha med mig som är kalla. Så det lär väl bli typ massa typ pastasallad och sånt här som jag får ha med mig. Och någonting bredvid liksom, så jag tänker smart med sån här. Och så tre stycken, för ofta så kommer jag inte gå i skolan mer än 3 dagar i veckan utan resten är på distans. Så 3 stycken. Jag har ju även andra matlådor hemma. Jag köpte även 2 såna här små i glas. Om jag vill ha med typ någon sås eller någonting. Någon dressing. Och 2 såna här lite mindre lådor. Typ om man vill ha med frukt. Vindruvor. Mango. Någonting. Fruktsallad kanske. Jag vet inte. Jag köpte en sån här svart termoflaska. Den ska ju... Den ska ha vatten i. Ja, fy fan, säger man. Det var inte bra. Hon är lite rädd för flaskor. Nej, men den här ska jag ha vatten i. Så att det håller sig kallare lite längre. Jag ville även ha en liten frysväska. Men jag kunde inte hitta någon. Så jag får leta på Maxi eller någonting. Om jag kan hitta en. För vi har bara stora. Och jag kan liksom inte komma med en stor frysväska till skolan. Det känns lite... Ser ut som jag typ ska flytta in där. Jag köpte även en sån här termosmugg. Så att jag kan ha med mig kaffe på morgonen. För jag kommer troligtvis behöva ta bussen. Och den går lite konstigt. Så jag kommer typ vara i skolan typ en halvtimme innan jag börjar. Så att jag kommer troligtvis få äta frukost i skolan istället för att typ så här spara tid. Så då får jag med mig det. Jag köpte pennor och det är såna här bläckpennor som man kan sudda ut. Jag har ju sagt det innan att jag kommer ju typ mestadels bara använda dator i skolan. Men jag köpte ändå 2 anteckningsblock. Ett litet och som hade alltså helt blanka sidor. Jag tänker det är lättare om man typ ska anteckna och kanske rita någonting. Och sen då ett lite större linjerat. 2 stycken såna här handskar till att ta brun utan sol. Alltså, min handske jag har just nu, den sitter ihop på ett ställe med en liten tråd typ. Och resten är helt öppnad och när jag tar på brun utan sol, det funkar typ inte. Och hela handen blir brun och inte bra. Jag köpte sån här förpackning med SodaStream flaskor för att vi har typ lyckats äckla ner alla andra vi hade. Så jag har fått slänga dem. Så vi behöver nya. Och det sista vi har är 2 grejer till SodaStreamen. Det här är Sebbes val. 1 Pepsi och 1 Mountain Dew. Det var faktiskt alla inköpen på GKs. Som sagt, vi köpte inte särskilt mycket denna gången när vi var där. För att ja, vi behöver inte någonting. Jag blev faktiskt väldigt besviken på klädutbudet för alltså det var typ ingenting snyggt. Det var typ bara tantkläder och jag hade ändå behövt lite mer kläder. Men jag är nöjd för det jag köpte i alla fall. Jag har faktiskt köpt den här på GKs. Den här som jag har på mig. En gång. Förra året tror jag. Kolla så gott. Den vegogyrosen var faktiskt ganska god. Sebbe hade med sig den nya IKEA-katalogen hem. Han tog med den från jobbet. Så jag har suttit och kollat igenom den. Och jag har insett att vi behöver köpa typ 2 så här små lampor. Som vi typ en som vi kan sätta i fönstret och en som vi kan sätta typ på det här bordet vi har i vardagsrummet. För alltså det är så jäkla mörkt ute nu. Och om man sitter så här i soffan vill man inte tända taklampan för att det är det som en fucking strålkastare. Men inte så mysigt att sitta i ljuset. Så vi hade behövt
någon form av lampa som inte var så stark. Sebbes arbetsintervju gick bra i alla fall. Han fick jobbet så att han ska börja jobba på måndag tror jag då. Så det är skönt. Så nu kan vi bo ihop på heltid igen. Jag hade på mig lösögon för så här om dagen. Så råkade jag dra av sjukt många fransar på detta ögat. Så när jag har mascara så ser det jätteroligt ut. Jag har haft en så här. Fin jag är. Jag har haft så här singelfrans här. För att jag har inga fransar kvar där. De är helt borta. Så jävla tråkigt. Ser jättedumt ut. Jag tänkte egentligen använda mikrofiberdukarna som jag köpte idag. Men jag har precis tagit en ny sån här så. Jag får använda denna istället. Kan ni se? Jag tror ni ser. Att det saknas en massa fransar här. Jag ska visa er nu min sån här brun utan solhandska. Alltså ser ni? Den här har inte funkat jättebra. Inte varit så effektiv. Alltså min sån här. Den är typ helt slut. Så jag måste gräva ut produkten. Då var jag klar. Och det var faktiskt för allt för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Om ni inte redan gör det. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video här på kanalen. Hejdå.